är här i tid. Ja, den gravida kvinnan. Precis. Hej och välkommen till en ny jävla vlogg. Idag är det en helt fantastisk dag. Vi börjar den här dagen med att jag gick från året. Bara det är fantastiskt. Men idag ska vi ha Johns familj på besök. Eller en av hans systrar med hennes man, deras tre barn. Nej, två barn. Två barn är det ju. Och sen även Danny och Alice. Danny och Anders, två vänner till John. Och din mamma. Och din mamma, men herregud, jag vet inte, du känns det ändå som att jag har missat någon. Nej. Ah, ja. Men jag vill också bara säga till er, ni som är singlar, Danny och Anders är singlar. Och de är riktigt, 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 riktigt bra killar faktiskt. Betala försäkring, färdigutbildade. Ja, bara en sån sak. Bra familjevärdering. Ja, nej, men verkligen, nej, men det är faktiskt två riktigt bra killar. Om man vill ha en John så får ni det här, för det finns två över. Och jag kan säga så här, de är faktiskt riktigt, riktigt, riktigt bra. Ni vet att jag hade inte stått bakom två killar om de inte var riktigt, riktigt bra. Så de kan jag rekommendera. De kommer också. Ja, Anders är 26 och Danny är 30. Gud, vi kan typ bre ut dem i den här vloggen, ja. Kanske. Lite, sätta ut dem på marknaden igen. Kul ju. Men nu ska vi alla fall upp, göra den här brunchen. Eller vi och vi, det kommer ju vara jag, det vet ju alla. Och sen kommer de över, så ska det bli det alltså mys. Men sen resten av dagen så ska jag och Johns mamma rensa i garderoben. Så att vi får koll på vad det är i det här barnrummet helt enkelt. Eller kontoret, eller vems rum det här blir. Kontoret eller barnrum, vi får se helt enkelt. Någon får jättegärna komma och fixa. Oj, funkar inte hissen igen. Men så hon och jag ska rensa i rummet där det är kontor nu, men som också ska vara barnrum. Så vi ska rensa där, för det står massa påsar som ni säkert har sett i några bloggar nu. Så det ska vi rensa, få ordning på dem. Och sen får vi se helt enkelt mer hur vi ska göra. Men hon är så snäll, hon kommer verkligen över för att hjälpa mig med det här. Hon har ju typ tjatat för att få hjälpa till med det här. Det är den. Förstår ni? Ja. Så det ska vi göra, men välkommen till nya vlogg. Nu börjar vi laga en riktigt jävla god brunch. Vet man kommer hem och man tänker så här. Men John skulle ju städa i ordning lite nu innan hans föräldrar kommer. Han skulle städa i ordning lite, tänkte man, du vet. Fixa lite fint, det är ändå hans familj som kommer över. Jag ska ju stå med brunchen. Älskar, var det här den finaste bäddningen du har gjort, tycker du, eller? Varför får inte killar till det? Varför kan inte ni bädda sängen? Ja. Nej, men alltså, kolla på det här. Nej, men alltså, det är liksom bara slängt och ni ser ju liksom bäddmadrassen. Alltså, va? Perfekt. Nej, men sluta. Men tycker du att det här är lika fint som när jag bäddar, ärligt talat? Nej, men det kan du ju inte tycka, John. Lägg en före efter. Ja, vet du vad? Det ska jag göra nu. Så, vänta. Fast nej, du får inte fixa nej, det nu. Förstör inte. Nej, vänta, den var ju bäddmadrassen, det syntes ju. Ja, du förstör det. Vad? Det här är alltså Johns bäddning. Nu ska ni se på min bäddning. Jag är ju så bra på det här, va? Fucking är,
så är det en baddare på äggröra, men det är också att det är så jävla bra på brunch. Jag älskar ju att bjuda hem människor. Jag älskar att ha massa människor över och hela huset fullt. Jag älskar det. Jag älskar att ta hand om andra människor. Och sen då blir det aldrig att jag sitter ner och äter själv, utan jag vill bara passa upp att alla har det bra typ. Herregud, men nu är det bara äggröran kvar och sen ska jag grädda våfflorna och sen kommer nog hans familj. Anders som är till salu, en av killarna, han är här och sen Danny är på G och sen kommer hans familj kanske om 10 minuter. Så jag börjar faktiskt göra äggröran nu och sen steka på bacon och sen tänker jag att jag steker på våfflorna när alla är här. Ett knep till när ni gör äggröra, det är att alltid liksom röra på stekspaden så att det aldrig liksom blir att det lägger sig och blir ett stekt ägg och sen har mycket grädde. Ja, Anders, singel. 26 år. Dina bästa egenskaper, Anders? Snabb. Jag tänkte snabbt. Jag kan allt, alltså jag är handyman. Ja, kolla. Oj, oj, oj. Jag är ett på saken. Handyman, får se henne, får se henne. Hej! Ah, ja, nej men jag fattar, jag fattar. Nej men det säger jag. Ja, oj oj oj. Ja. Tågingenjör? Ja ah, okej, okay. Tågingenjör. Flygingenjör. Nej men du ser. Allt möjligt alltså, jag har allt bakom bältet. Nej men jag kan faktiskt stå bakom och säga att den här mannen har allt faktiskt. Slå ner, slå ner, slå ner. Ja, sätt dig. Liksom Scorpio, här. Om ni vill veta design. Nej men för fan, det där skippar vi. Okay, nej för fan. Blippa det, ta bort Scorpio. Varför det? Blippa det. Jag tror Scorpio är den topp som toxic. Ja men du är ju inte det. Du bevisar ju att du är bra. Jag är positiv Scorpio nu. Ja exakt, bara en sån sak. Men Anders, vill du säga något mer om dig själv? Du bara, nej helst inte faktiskt, jag har inte berättat om det här. Nej, jag har berättat allt typ. Först, jag heter Anders Utförnamn, bara som du. Ja, Anders, vill du ha en relation? Alltså, letar du efter relation eller vill du bara ha ligg? Jag letar alltid efter relation, den perfekta relationen. Inte perfekta, men nästan. Exakt! Oh, alltså, det gör ju hur bra han är, va? Har du något mer sista ord att säga om Anders? Någon sista ord? En hubby! Så, alltså, vi kusiner ju, det här går ju. Det går i blodet. Ja, exakt. Ja, det här med kusiner kan ju också diskuteras. Får jag berätta eller? Oj, oj, jag får liksom inte berätta. Det här är så roligt. För att när John och jag blev tillsammans. Jag sa ju nej. Okej, okej. Skippa det. Jag ska ha det på där jag hade det. Nej, va? Du har det på 30. Jag tänker om du ska sprida ut dem typ några där uppe också. Nej! Vi ses. Hur mår du, Anders? Hjälp mig. Andas. Hej, hej. Och sen är det din tur. Jo! Ja. Hej, bror. Nej. Men så, gud, hjälp! Det var det här jag hade, det var det här jag hade. Aj, John, nej men gud, nej men gud. Och så föder det igen. Hjälp. Vänta hur mycket du har ökat, John. Andas, som jag. Jag har det, min broder. Snart är du sjuk. De har det här i timmar. I dagar. Nej, jag tar bort det, John. Ska jag ta bort det? Men Danne, vi har inte presenterat dig, men du är ju också fortfarande till salu, eller hur? Singel. Har du tränat klart? Snart. Ja, vi ses om ett tag bara. Han ska bara köra färdigt några set här till.
Då ses vi alldeles strax. Är du klar nu? Jag är klar. Ja, men toppen, toppen. Hej hörni och välkommen tillbaka till ännu ett fantastiskt nedslag tillsammans med Björn Borg. Det här tycker jag ska bli skitkul. Du tycker det här är jättekul för du tränar ju verkligen i Björn Borg typ hela tiden. Såklart. Bara en sån sak. Men just nu, något som är väldigt kul för er är att vi ska visa upp lite från deras nya kollektion. Och det finns så mycket fint på hemsidan. Allt kommer vara länkat i beskrivningen precis som vanligt. Men hör och fucking häpna. Min kod Klara20 ger er nu 20% rabatt på allt ordinarie. Och den ger även fri frakt worldwide. Och det här kan jag säga är så bra. Och vet ni vad, jag kan knappt bärga mig för att visa det vi ska visa nu. Så vet ni vad, vi kör igång på en gång, så kom hit. Det jag verkligen älskar med de här byxorna är att de är höga i midjan. De funkar även fast du är gravid, vill jag säga. Och jag går faktiskt på min normala storlek. Så jag kör faktiskt storlek small i tightsen. Och i t-shirten som är en vanlig hellång t-shirt, den kör jag faktiskt storlek medium i. Men jag kan säga att nu efterhand när jag väl har testat den så hade jag nog gått på en small där också. Så gå på era vanliga storlekar. Det enda är topparna som jag ska visa, de tycker jag är något mindre storlek. Men annars skulle jag säga true to size. Men jag vill också höja den här fantastiska färgen. Jag tycker att den här blåa färgen är så här sportig och fräsch. Och man känner sig verkligen så här sommarfräsch, eller hur? Mm, verkligen. Tycker du att jag ser fräsch ut, älskling? Fräsch. Nej, men jag vet. Vill du liksom ut och springa med mig nu? Let's go. Fast det kommer jag aldrig hända. Men en promenad kan jag tänka mig. Men tillbaka till John. Och det är ju då det här sättet som jag visat tidigare på honom. Han har ju det här sättet tidigare i en vit färg. Och jag tycker att det här sättet är så snyggt. Dels att det sitter så snyggt så här över axlar. Det är lagom mycket detaljer för att det inte blir för mycket. Och det är verkligen ett material som andas. Det brukar du faktiskt säga att du älskar. Just för att så här, svettas du på gymmet så andas ändå det så att du inte blir blöt och kläderna bara hänger. Utan det är liksom skönt, friskt och bara en sån sak. Och jag älskar även, för jag bara vända mig älskling. Jag älskar som sagt även loggan på ryggen. Jag tycker att det här är, nej men alltså skitsnyggt. Alltså jag älskar den här looken på dig. Och jag gillar också detaljen här uppe. Att det är liksom loggan här. Och att det blir liksom lite sportigt. Oh, nice. Jag är ju väldigt old school. Nej, och jag gillar lite pösigare kläder, ja, marinblåa. Jo, ja. Men du ska inte vara med ens. Då stänger vi till dig. Den där modellen kommer snart. Hans call sheet är lite efter bara. Men vi ska börja med mig här då. Den här modellen följer i alla fall tiderna. Och det jag vill prata om nu är den här tröjan. Jag tycker att den här tröjan är så snygg. Alltså man ser så, alltså vet ni vad, jag som inte ens är en sportig tjej ser ut som en sportig tjej, förstår ni? Och det är den känslan man vill åt. Alla ni vill åt det, jag vet det. Och den här tröjan har jag valt i storlek large. Och den finns även i en typ beige färg också. Jättefin. Men jag valde att gå upp i storlek för att jag gillar att ha den lite mer oversized. Och jag tycker att den här är, nej men alltså kolla på mig, vilken sportig härlig tjej det här är. Men alltså, älskar den. Är ni redo för nästa modell nu då? Han är helt ivrig här nu, alltså han har knackat och dragit i dörrar och liksom försökt komma ut, men är du klar? Den är redo. Jag är livrädd för det här, kan jag säga. Oj. Kan du gå här lite? Jaha, hur känns det här? Känns bra. Jag är väldigt old school, så jag gillar ju när vi sitter lite löst. Alltså jag älskar ju de här kläderna på John. Alltså jag kan säga så här, Alice gjorde ju det här sättet i typ en blågrön variant. Och när jag satte på det på John, jag älskar att jag säger det, jag satte på det. Men när John hade det på sig, alltså ni var så många som bara, oh my god, vart han köpt det här sättet? Det sitter så bra, det är så fin färg. Alltså jag kan säga så här, jag har nog aldrig blivit så bombad om något plagg som John bär. Och det här är exakt typ samma look, men det här är en svart look. Med två enkla loggor, både en på byxan här och en på tröjan här. Och vi har valt att ta de här i väldigt stora storlekar. Så i tröjan har han faktiskt extra extra large. Och i byxorna extra large. Men det är om man vill ha lite mer loose. Och det var ju det du tyckte om. Exakt. Och det är det jag också tycker om. Så det var därför vi valde det. Byxorna är liksom, om ni ser, rak i modellen. Så en liten, liten slits där nere. Som också cut. Är nice. Den faller liksom snyggt på skon då. Men alltså jag tycker att du är så sexy i det här. Alltså jag älskar den här looken på jobbet. Alltså jag tycker att den är så snygg. Han ser sportig ut men ändå väldigt avslappnad. De här byxorna visade jag i senaste nedslaget i en marinblå färg. Och nu den här gången valde jag en snygg grön färg. Men alltså snälla, hur snygga. De är raka i modellen. Vi har storlek extra large i byxan för att vi också gillar att ha den loose. Och t-shirten var den ni såg innan i marinblå, fast här får ni se den i vitt.
Och sist ut så vill jag visa en svart härlig ribbad look som jag tycker är så snygg. Och det är samma tight som jag hade på de blåa. Jag gillar verkligen att de är höga i midjan. Återigen här, jag har storlek small på byxan. Topparna har jag faktiskt storlek medium i för att mina bröst har ju blivit betydligt större. Och jag tycker faktiskt att medium funkar bra där också. Det enda jag ska säga är om den här toppen. Jag ska ta av mig och visa alldeles strax. Jag tycker att den är lite mindre i storlek. Så där kanske ni kan gå upp en storlek eller gå på en normala size. Jag kanske inte är rätt person att lyssna på just nu för att mina bröst liksom växer lite varje dag känns som. Så att jag vet inte riktigt vad jag är längre. Men hur som helst, en skitsnygg look, as nice att bara ha utanför gymmet, på gymmet eller bara när du liksom slappar hemma. Alltså, as nice tycker jag. Det var allt från mig och John och Björn Borg den här gången. Glöm nu inte min kod Klara20 som ger alltså 20% rabatt på allt ordinarie på hemsidan och även i deras egna butiker. Och glöm inte heller fri frakt worldwide. Och min kod Klara20 gäller nu i en vecka. Så från förlossning, från brunch till det här. Jag ska nämligen åka och hämta Ian som är hos en kompis. För att han har varit hos oss nu igår och idag. Så jag ska hämta honom hos kompisen nu. Och sen måste jag tvätta hans hår innan han åker hem idag. Så det ska vi också hinna med. Dora, fantastiska Dora. Det är Johns mamma. Alltså jag älskar Dora. Dora är en fantastisk människa. Hon har alltså bokstavligt talat nu tjatat på mig och bara jag måste hjälpa dig med den här garderoben för du får ingen ordning. Så att hon är där hemma och har redan börjat. Jag sa till henne och bara snälla Dora, du får inte börja utan mig för då känns det känns fel att du står och gör det här åt mig. Det är okej om vi gör det tillsammans. Men hon insisterade. Hon sa bokstavligt talat ut härifrån. Och så satte hon igång. Otrolig människa. Men hur som helst, nu ska jag hämta hem Ian och sen åker vi hem och hjälper Dora att tvätta Ians hår. Och börja helt enkelt rensa i alla bebiskläder. För tro mig när jag säger det. Det behövs. Alltså det är katastrof där inne. Så jag längtar. Men först, hämta Ian. Så pluttar ni tillbaka. Ian, vet du vad vi ska göra nu när vi kommer hem? Mm. Vet du? Nej. Om jag säger så här att det är en dusch. Och så är det något med ditt hår. Vad brukar vi göra då? Duscha håret. Ja, det brukar inte gilla det. Nej. Men det kommer gå snabbt. Det kommer gå snabbt. Vi gör det snabbt. Och sen är ju Johns mamma här också. Du måste sätta fast dig snälla människa. Ja, just det. Herregud. Nej. Nej. Ja, nu åker vi hem, duschar håret och sen börjar jag och Dora sätta igång. Är det din telefon Anders? Ja, det är min. Nej, det är Toras kanske. Nej, min. Dora, eller John, det är Doras telefon. Dora, hur går det för dig här inne? Jo, det är bra. Oj, oj, oj. Dora, du gillar inte att vara med i bloggen. Va? Du gillar inte att vara med i bloggen längre. Jo, det är en kaffe. Det är helt dagar. Men min kompis skickade så Dora, kolla. Men Dora fick, för sist när Dora var med i bloggen, då hade ju Dora, du hade på dig... Den grejer. Ja, sov... Sovmössa. Ja. Ja, det här är, det är ju ute på YouTube. Allt är på YouTube, Dora. Men gud, det här blir jättebra. Den är den stora, kolla. Ja, och men... den finns ett par byxor till den också, vet jag. Det finns byxor. Det ska finnas byxor till den. Men jag vet inte var, Dora. Ingenting vet jag vart det är. Oh, herregud. Men du, jag duschar bara i hans hår, ja. Sen kommer jag. Och då ska jag äntligen hjälpa till. Men du tar inte ens på håret, du tar på väggen. Vad ska jag ha på ansiktet? Nej, på håret. Ja, exakt. Jag lägger på håret. Men du lägger inte på håret nu. Del 1. Är det här del 1? Ja. Jag tänker att det här är del 2 eftersom vi är klara nu. Nu ska vi bara lägga in den här lockkrämen igen. Vänta, släpp handduken då. Visa en gång. Men nej. Varför kan du inte visa? För att du vet ju. Nej, för jag, det är bara du och John som kan den där locken. Nej, för att jag visar det precis. Men jag vet ju inte hur du gör dem. Får vi be John göra dem då? Nej, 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 nej. Men vem gör dem då? Aldrig. Okej, vänta. Okej, jag gör det. Nu är jag klar med dig. Okej, Dora, nu är jag din. Nej, du hör inte. Du bara, du, jag vill inte ha dig här. Dora. Den? Ja, den är gullig, eller hur? Jo, det är jättegullig, men det finns inga mer. Galle, men den kan vi ju vika. Vi kan använda dina, nej. Nej, vi väntar ingenting, Dora. Vi ska använda dina då.
Ja. Ja, det kan vi göra. Mm. Men eller viker vi den? Jo, den är jättefin. Kan vi inte bara vika den då här? Vika vadå? Vika, ja. Det blir så, men det är jättegosig. Men jag kan inte fatta att hon ska vara så liten. Eller? Nej, men alltså snälla. Ja. Och här är ju alla de här handdukarna. Jo. De går väl att ha nu också. Mm. Och den är grejer för man hänga på. Men du, visst har de här söta, de här mössorna? Ja, de är jättefina. Jättegulliga. Men du kan stå här. Ande, eller John, kolla nu vad Dora har gjort här inne. Åh nej, mer kläder. Vart är alla små? Dora! Nej. Åh oh, nej. Oj, mördare. Du, ser du vad hon börjar få ordning här ändå? Du, John, kan du förstå att din mamma gör det här åt oss för att hon har fått nog av att varken du eller jag tar tag i det? Dora, blir du stressad av att vi är så kaos, jag och John? Nej. Jag vill bara hjälpa till för att jag vill inte ha... Du föda baby och hon. Nej, Dora. Kanske du blir stressig. Kanske John hjälper ingen. Jag hjälper hela tiden. Ja, det kan diskuteras, Dora. Ja, jag vet. Herregud. John. Jag vet. John. John, kom och kolla här vad fint vi har gjort. Eller fint vi, det är Dora som har gjort allt. Det är mamma, hon jobbar. Alltså. Snälla, hur fin. Om ni behöver hjälp med organisering. Ja. Men du, vi ska, vad heter det? Vet du, det enda är att de där är ju mina produkter. Jaså? Ja. Vänta. Men vänta, Dora. Vilka grejer som är. Vänta, ni... Vad, ja? Nej, det är inte baby. Det blev snett. Den. Vänta, vi lägger dem här. Aj. Nej, det står här. Den är babys. Den kommer med den här. Gulliga. Ja, hon kolla. Två till. Men gud, hur många ska vi ha då? Nej, man behöver inte så mycket. Behöver man inte? Du har haft tre barn. Jo. Ja. De aldrig har använt den här. Bara... Fråga Dora efter andra tips. Tjena tips? Nej. Nu kolla, John. Kolla nu. Kolla. Så, oj. Så, oj, va? Nike. Ja, vad duktiga ni är. Oj. Ja, inte vi, John. Det är Dora som är duktig. Vad duktig du är. Tack. Tusen tack för hjälpen. Alltså, du behövde hjälp med organisering för barnet. Ja, alltså uppenbarligen eftersom vi inte har tagit tag i det här någon gång. Organisatör, barnvakt. Gravid. Ja, vad är du? Gravid. Vad är du? Den som finns. Jag support. Ja, hon är här igen och där är jag mig absolut livrädd. Men jag kan säga, jag sa precis till Kajsa att Dora, du förstår ju att du är min vassaste kniv i lådan. John lyssnar ju bara på mig ibland. Men om det är någon han lyssnar på i den här världen, så är det Dora. Det är min absolut vassaste kniv i lådan. Så när jag vet att John har varit busig, då ringer jag Dora. Förstår du, Kajsa? Det är väldigt, väldigt effektivt. Han gör direkt som jag säger då. För han är livrädd för att vad Dora ska säga. Du hörde ju nu vilken pli hon har på honom. Ta bort dem. Ta bort det. Ta bort det. Och då brukar jag komma in och säga såhär, just det, ta bort det. Hörrni, ny dag och jag sitter här nu nyspraytärnad. Ja, ny glass också. Jag sitter här helt nyspraytärnad och jag har inte duschat än, så det ska jag göra. Men, jag visade ju alla er igår vad Dora och jag faktiskt skapade. Framförallt vad Dora skapade. Inte så mycket jag, mest hon. Så det ska jag göra. Alltså... John, har du förstått att din mamma är helt otrolig? Ja, jag har lärt mig henne. Vet du vad mitt mål är? Att jag ska bli Doras nya favoritbarn och inte du. Du måste födas om på nytt. Nej, jag tror inte det. Att jag ger henne det här barnbarnet, John, kommer göra att jag blir favoriten. Nej. Jo, det tror jag. Ingen kan på min plats hos min mamma. Va? Hennes ögonsten. Ja, det är det värsta, att du är verkligen favoritbarnet. Alltså, de är ju tre syskon. John är så tydligt alltså Doras favoritson. Alltså, det är verkligen så tydligt. Det är för sig hennes enda son. Så det kanske är det, älskling. Bara en är. Vem är? Jag vet. Men jag börjar också bli en favorit, ska jag bara säga till dig. Alltså, jag säger bara. Min syster, Mandilo, har också en jävligt stark plats i mammas hjärta. Nej, den är också jävligt jobbig. Nej, jag har många år att ta igen där. Hur länge har de varit upp? 12 år. Och du och jag, 2 veckor. Ja. Mm. Och min andra systers man. Också en jävligt speciell plats. Hur länge har de varit ihop, älskling? 5-7 kanske. Försöker du sitta här nu och säga att jag ligger längst ner på hela listan?
Nej, det tror inte jag. Du är dem på hälarna. Mm, alltså, jag kan säga så här. Dora satt igår. Jo, en grej vi måste ta upp mer, vänta. Jag ska bara avsluta graffen, vänta. Jo, det jag verkligen ska säga. Jag har börjat få ett problem med graviditeten och jag måste prata med er om ni också har fått det här problemet. Jag har också en ny favoritsmak hos Aerop. Det är faktiskt, eller det är fortfarande cherry cola, men också den här ros och vad var det mer? Det var något mer. Jättegod. Men skit i det. Jo, jag har börjat få så ont i mina fötter. Alltså från typ lunch och hela dagen sen har jag alltså värk i mina fötter. Och så här runt anklarna svullnar jag lite. Men jag har inte det här problemet som många av er har skickat in till mig, att ni har jättesvullna fötter. Det har jag faktiskt inte. Men jag blir liksom, jag blir så öm, jag får så ont. Alltså det känns som jag har gått i de högsta och mest obekväma klackarna hela dagen. Och det är verkligen, det gör ont i hela trampdynan om ni tänker. Så jag vill bara sitta eller ligga ner hela tiden. Men jag antar att jag har med så här viktuppgången att göra nu, att man ändå har lagt på sig x antal kilon. Och att det blir tyngre liksom. För det som också har hänt är att jag har börjat få ont i ena knät. Alltså typ precis så här på sidan av ena knät. Aj, aj, aj. Ja, det gör så ont så jag har liksom nästan börjat halta. För att jag liksom så här får så ont verkligen. Så jag vet inte om det är fel belastning eller om det är vikten att det blir tungt liksom för alla leder. För det blir ju en påfrestning för hela kroppen liksom. Men om ni också har känt det här får ni jättegärna bara höra av er till mig om ni har något tips. Jag vet att många säger stödstrumpor, men det är ju mest för svullnad. Och det är egentligen inte där mitt problem ligger. Utan som sagt, mitt problem ligger vid att det bara gör ont. Och jag vet inte vad jag ska göra. Det kanske bara är så här det får bli nu de sista veckorna. Jag vet inte. Men nu ska jag inte glömma det vi skulle göra. Nu ska jag visa er hur fint Dora fixade. Alltså det är helt otroligt. Helt otroligt blev det. Alltså tänk er, kolla bara nu här. Alltså kolla här. Helt rent överallt. Helt rent, liksom nu har John ett riktigt skrivbord. Kolla, jag till och med satte lite ros där till honom. Där kan han sitta och jobba i fred och han har trevligt fönster, till och med ställt en liten blomma. Nu ska ni se hur det blev i bebisgarderoben. Alltså tänk er att jag har haft sån ångest över det här, för det har varit så mycket grejer. Jag har varit så här, hur ska jag få plats med allting, jag måste flytta mina grejer, för den här garderoben har ju ändå varit min. Så att mina kläder måste ju flyttas någon annanstans. Och återigen, det är så här min hjärna fungerar. När det är något sån här jobbigt, då blir jag nästan så här, men vi stänger dörren och så gör vi det en annan dag. Och så blir det aldrig gjort, och så blir det bara mer och mer, och så växer den här högen bara större och större och större. Men Dora tog alltså tag i det här som ni såg. Och alltså det blev så bra. Och det är sån lättnad för hela mig alltså. Nu ska ni se. Men alltså snälla, hur nice är inte det här? Alltså bara liksom det här. Vad är det här för liten gullig borste liksom? Nej, men alltså jag orkar inte. Och nu är det här lite mina grejer också, med så här amningsinlägg, bröstpump om det behövs. Och sen har vi bara satt lite sånt här. Tycker jag är så gulligt. Alltså kolla på alla rosetter. Alltså det är så gulligt. Alltså så jag avlider. Och här är de här som är från när mamma var liten. Hur fina. Älskar. Och i och för sig alla de här var från när mamma var liten ju. Även de och de också. Kolla alla strumpor. Alltså man avlider ju. Och sen tyckte jag de här två mössorna var så gulliga. Alltså den finns i den färgen. Och sen är den här så gulliga. Och sen har vi valt här att jag har nyfödda kläder, så det är 1-2 månader här. Här är 1-2 månader. Och så är det nyfödd. Och här är det även 1-3 månader. Så det är lite blandat, och sen lite filtar och sånt. Och sen här, det här ska flyttas ner. För det här är ett vagntillbehör som ligger här liksom. Men sen är det massa filtar, massa andra kläder, mössor. Och sen massa sånt här. Till exempel alltså den här som är nässug, pysventil. Ja men ni ser ju, det är massa blandat här. Nej men alltså det börjar bli så mysigt. Wow alltså. Nej, men kan ni bara förstå lättnaden? Alltså det är helt otroligt. Men efter det här igår, så Dora var ju kvar väldigt länge och vi fixade med det här. Och vet ni vad den här fantastiska Dora gör? Alltså ni kommer älska Dora lika mycket som jag älskar Dora. Alltså då sitter hon sen och masserar mina fötter. Alltså hon är så varm och god. Hon sitter där och masserar mina fötter och det var så otroligt skönt. För ni vet när de gör så där ont och så trycker de liksom så här, ni vet, och bara liksom drar. Nej, alltså jag tror inte ni förstår, men alltså jag var så här, jag somnar nu. Men hon satt där och masserar hur länge som helst. Jag bara kände så här, alltså jag är i himmelriket. Jag kan inte få en bättre svärmor.
Alltså jag har en drömsvärmor. Nej alltså gud, jag är så tacksam. Sen var det lite av grejerna som var tvungna att tvättas igen. Så de har vi hängt upp här nu. Så här är resterande grejer. Sen har fan allt tvättats alltså. Men här var väl såna här amningshanddukar och sånt. Men jag antar att även det skulle tvättas. Nu har jag liksom slängt in allt i tvätten. Men en sak jag inte förstår. Det är det här. Det är flera av er som har sagt så här. Låt sen den snuttefilten som ni ska ha till henne. Du eller John kan sova lite med den så att den luktar ny. Men det där tycker jag känns så konstigt för att vi ska ju tvätta dem för att de ska vara rena och allting. Om de sen ligger vid oss, om jag har på mig någon body lotion eller om John har på sig någon liksom parfym som sitter kvar på kroppen, blir inte liksom alltså dubbelmoral då eller? Jag vet inte. Så jag har inte vågat sova med någon snuttefilt än, för jag har känt lite så här, fan nu är den ju ren, ska den inte bara få vara det. Men nu ska jag i alla fall fortsätta fixa i ordning lite mer här nu. Och kolla, nu har jag köpt färska blommor till hemmet igen. Alltså jag älskar det här. Alltså det här, att köpa färska blommor hem, det gör mig så lycklig. Jag vet att jag har sagt det förut, men alltså jag blir så lycklig. Jag ska visa nu alla rum. Så här är alltså vardagsrummet. Jag tycker att det här blev så fint tillsammans med tavlan och färgerna här inne. Jag tycker att det blev så nice. Och sen har vi självklart vårat sovrum. Och det är en sån här bukett som vi brukar ha liksom, som är väldigt så här somrig, vårig. Jag tycker att det är så fint. Alltså kolla på den här ljuvliga buketten. Wow alltså. Ser ni havet där borta också? Ja, havsdomt. Men alltså. Och där har John fått en bukett. Alltså kolla hur vackert det är där borta. Och där är min bukett. Nej men alltså snälla, det är så trevligt här. Och sen självklart badrummet. Alltså jag tycker det här var så fint. Alltså jag älskar det här valvet. Men att sätta dit lite blommor också tyckte jag gjorde så mycket. Wow. Men jag håller med om dock, eller ni har inte ens sagt något, men att det ska vara vita rosor. Men nu blev det de här lite ljusrosa. Det fick bli så. Nej men alltså, voila. Och nu ska ni även se köket. Alltså jag blir helt pirrig när jag ser den här buketten. För den är så vacker. Från en blomma till en blomma. En blomma till en blomma. Vänta. Vad? En rosa. Ja, det är det. Den är också fin bakom dig där. Och den där buketten var också fin. Det var ett blombud som John fick. Ja, just det. Av en kompis. Det var faktiskt väldigt gulligt. För då gav jag det till bebis. Men, glöm det nu. Och gå hit. Alltså, kolla vilken ljuvlig bukett. Nej men alltså jag älskar den. Det är liksom vita, stora fylliga rosor med liksom de här alltså sommarblommorna. Alltså jag blir helt pirrig av den här buketten. Vet du älskling? Pirrar den? Ja, nu pirrar det faktiskt. Som aldrig förr, det kan jag säga till dig. Ja, nu blev jag kåt också. Du är sjuk igen. Det gör du inte alls det. Vi hade ju sex igår typ. Ja, men hur som helst. Men vet ni vad, nu ska jag faktiskt sitta här och njuta lite av Johnny Boy och med Johnny Boy. För att snart kommer faktiskt hans föräldrar hit igen och vi ska ut och äta mat. Så jag tänkte faktiskt säga nu att jag älskar er, som ni vet, dör för er. Och glöm nu inte min kod, allt finns i beskrivningen precis som vanligt. Och vet ni vad, vi ses snart helt enkelt. Eller jag hoppas det i alla fall, om jag inte har fått. Jag vet inte om jag har.